For the next 60 seconds, this station will conduct a test of the emergency broadcast system. This is only a test. Tokyo. Kan du visa loss? Jo, vissa. Tussig. Dra en Nej. Oh shit. Min farsas e-mailadress. pappafall@hotmail.com. Pappafall. Alla tjejer ser till att de There is no theft, and for your security, It's a man. your baggage unattended at any time. Unattended baggage will be removed. Incheckade och klara. Nu har vi handlat Minto. Jävla Jasmine, stay free. Vet du vad vi fick göra för din skull? Ja, det var ett jävla slit att få tag på den här Minton. Oh. Nu ska vi gå och käka. Någonting, inte här. Här var så pilsnerbar. Fan vad nice. So, what do you want? We only have pilsner. Fancy pants vi här. Fancy pants. Jävlar vilken cupcake. Burger time. After this. What the fuck? Du bara, jag kan sköta dricken. Nej, vi inte... Jag vill ha en beef burger. Ja, Det var jag vill ha. Ja, samma här. 2 stycken, betalar ni samma? För sig. Ja. Och jag tar en öl. En... Vad ska jag ha? Ska jag ha? Sån där ska jag ha. Oh, good. Sådär. Betalar jag nu där? Aha, Jag får okej. den pipan när det är klart. Ja, perfekt. Så nöjd med. Vänta. Mixing it up. Fan nej. Our personal pleasure. Nu är det semester. Feeling himself. Burger baby. Fan, är det fråga? Det ser som bajsen.
klockan? Vi hade Ett i Sverige. Ja, klockan är 1 i Sverige. Då är hon 6 timmar. Nej. Kolla på mobilen. Fan är mobilen då? De har slagit på lamporna och klockan är 7:15. Då är vi snart framme. Ja, vadå? 9 någonting, tror jag. Ja, jag har inte sovit speciellt mycket. Men jag har varit på toa. China, baby. Rätt stekigt. Det är tidigt på morgonen så att folk är inte så jävla up and about. Så ser det ut i alla fall. Fan ska vi gå nu då? Vi ska till transfers. Men du har myntet där. Va? Höger. Ja, vi skulle inte claima bag just nu. Kan fråga över transfers. Oh shit. What? Okay. I got the handrail. Vad fan? Ja. Jag ägde sig själv, men glömde den. Jag tänkte direkt, fitta. Nu har de låst den liksom och så bara what? Men det var helt fel. Ja, äntligen framme då efter x antal timmar. Jag vet inte hur många timmar det har tagit. Jag har väl lyckats sova 1 timme kanske. Klockan nu i Sverige är 3 kanske. Det är varmt och det är fuktigt. Så in i helvete. Nu kollar de snett på mig för att vi vet inte om man får filma. Vi frågade en som sa att vi fick det. Kanske. Ja. Så nu är jag här vid toaletterna. Här är det. Ja, helvete. Här är Alju på toa. Han drog iväg med en jävla fart så jag stod och pratade med henne. Hon undrade ifall det var något fel på honom. Och jag sa såklart att ja, det var det. Ja, helt okej. Flash. Airport. Han bara till mig. Whisky? Jag bara... Whisky? Baba. Bourbon. Whisky? Bourbon. Scotch? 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 Whisky?
Bourbon. Så där ska jag vilja ha fan. Yeah. That's an epic white Aha, morning robe. det där är så här Chinese wifey. Fan, kolla där uppe. Det såg ju fan stek ut. Det ser ut som nice café. Nej. Yeah. Oh, sucks you can't see this. Brorsan. Vad fan tog han vägen nu? China, baby. Hittar du någon fisk? I have come to eat you. I have come to your country to eat you. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. When you're big in